Säg det, rasistor. Pettersson är här och han ska visa er. Ja, tack, jag ska se. Jag tar hand om det här. Nej, men hallå där, ny flaggstång. Ja, står ni och använder er av klosetterna? Det är till färskapet. Ni får använda dem ute på gården som vi i tjänstestaben. Ni är med! Fröken, vänd bort blicken, där ska ni inte vara. Kom med! Ja, Pettersson, var det till din källa nu? Nej, men visa dem ner till gården. Jag har varit och telefonerat. Nu visar Pettersson ner till gården, till dassen där. Där kan ni... Var det någon som gick på grevets klosett här? Hallå, maken. Det är din källa, han har...